Halloween. Halloween. Jag har så mörkt att man ser ingenting. Jaha, ledtråd till skatten, ja. Ja, du får leta på då. Vilka var de jublade? Gör också någonting. Den är så snygg. Nej. Gud vad rädd ni är. Jag vill gå men ingen vill gå. Jag vill ju bara gå dit. Är det någon som ser bakåt vad om det? Ja, det är det. Och... Är det blinkt? Nej. Jag ser det alltså. Tänd! Jag vill inte lägga. Nej, jag fläckar inte, jag gör så här. Ja, varför gör du så för att vänta mig? Men lys ditåt, lys ditåt, tack. Åh, titta. Nu kommer någon där bak. Ja. Har ni hittat någon skattkista där? Ja. Oj, oj. Kolla där. Gud vad rädd ni är. Åh. Oh. Otäckt. Jag kan lita på skolan. Oj, oj, oj. Aj, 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 aj. Oj, oj, titta där, det hoppas sig! Åh, bra jobbat hörni! Jag får väl bära hem den då. Jag tar den, ja. Det är så mycket obehagligt knott här. Det är pappa. Ja. Vad var den här som stod här då? Helt plötsligt borta. Jaha. Orkar jag andas? Det är slut nu. Det var det jag tyckte. Jag tappade en tändare i fågeln här. Ja, då har den här. Det är inte så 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 här.